Nu står vi utanför det globala telekombolaget Ericsson, strax norr om tullarna till Stockholm i Kista. Där bolaget misstänker sig själva för att ha mutat terrororganisationen IS. Och nu stäms de utav 528 amerikaner, däribland Irakkrigsveteraner och olika offer för terrorsekten IS framfart. Tidigare så har aktieägarna röstat för att styrelsen ska sitta kvar, men också för att det ej ska befrias ifrån ansvar. Det kryper närmare ljuset på det här telekombolagets egentliga affärsmoral. Och i styrelsen sitter bland annat Jakob Wallenberg. Om vi spelar tillbaka eller spolar tillbaka bandet till efter det andra världskriget, så sades det om dåvarande bröderna Marcus och Jakob Wallenberg att Wallenbergsfären räddats inte utav sin förbättrade affärsmoral utan av uppkomsten av det kalla kriget. Man pratade om affärsmoralen som Wallenbergsfären uppvisat under andra världskriget. Och nu så kommer man i allt större utsträckning att tala om den affärsmoral som följer Wallenbergsfären till dags dato. Och det kommer inte att sluta med terrorsekten IS. Det kommer inte att sluta med blott bolaget Ericsson. Det här ljuset, det kommer att följa en indiciekedja som redan nu bör vara tillräcklig för att få vem som helst att höja på ögonbrynen. Det är alltså inte enbart ett mål som avgörs i den här frågan när vi kommer till Ericsson. Det är allt fler mål. Och det här sker alltså simultant med rättsprocesser mot Swedbank och Lundintoppar och annat. Det här sker alltså samtidigt som näringslivstoppar med både personliga band och familjeband. Det är denna familjesfär utreds. Det här kommer att blåsa upp till en allt större storm. Och för att människor ska förstå hur det här påverkar dem, så kommer de sektorer som dessa företag omfattar att också hamna i blåsväder på så vis att människor kommer förstå hur dessa sektorer påverkar deras liv. Det handlar om elektricitet, om pengar, om betalningsinfrastruktur, om datalagringshallar, om telekomnät och mycket, mycket mer. Nåväl, ta väl hand om er och tack för allt stöd.